Det är officiellt, hörni. Eller det var redan officiellt att jag skulle göra det. Men jag tänkte att nu är det äntligen dags att faktiskt genomföra anmälan till British Open-kvalet. Vi hade redan tagit det här beslutet, men nu blir det officiellt dags att anmäla sig till kvalet för British Open. 150:e upplagan på Old Course, och det här är kvalet. Jag är inte bra nog för att ha några rankingpoäng. Jag är inte bra nog för att ta mig in och ge dem någon vinst. Jag behöver kvala från regionala tävlingen. Skulle det funka så är jag inne i finalstegen, och därifrån finns det 12 platser åtminstone till den riktiga tävlingen. Men vi spelar alltså regionalen på 13 banor samtidigt, varav jag ska välja två idag som jag ska ansöka om en plats i. Och därefter ska jag försöka få det att funka med spelet och allt vad det nu är. Så hörni, 13 venues, vi har en massa coola att välja på. Jag har med hjälp av kontakter som spelat mycket på de brittiska öarna och rekommendationer från allt annat, har jag valt ut två banor som jag kommer ansöka om att få en plats i. Qualification, entries for the 150th Open are being accepted. The closing date for all entries is 26th of May. Så jag är ett par veckor tidigare än det måste vara, men för att vara mig så är det hur bra som helst. Vi får betala lite fee, ja det är bra. Även nu känd, I need to qualify through final qualifying, nej, regional and final. Okej, vi fyller i det här. Jag är inte skriven på jobbet, men jag skriver all annan information till jobbet. Så här, för den som undrar, som PGA-medlem, jag är en PGA Club Professional, så är jag aktiv PGA-medlem, då klassificeras jag som professionell golfspelare. Så jag var alltså redan professional innan jag skrev under den här. I agree with the participant page. Allt vad det nu är. Okej. Okay. First preference. Det är dags att välja bana. Och jag tänker så här faktiskt. Att jag har hört mig om lite grann. Se vilka banor som verkar bra. Vilka man vill spela. Och ärligt talat, jag väljer lika mycket för dem jag tror passar nog. Som kommer passa mig absolut bäst. Men också som är, vad ska vi kalla det, verkar vara roligast att spela. Så min första preferens kommer vara County Louth. Och min andra preferens kommer att vara Panmure. Så den ena, County Louth, ligger ju på Irland utanför Dublin. Och vi har Panmure som ligger utanför St. Andrews i Skottland. Och egentligen så är jag väl mest sugen på att ta mig till St. Andrews. Men jag tänker att jag har fler möjligheter. Jag har aldrig varit i Irland, så vi utgår ifrån det. När det kommer sen till Final Stage så har jag några preferenser i den här ordningen. Qualifying book, meter eller yards, meters, så. Jag har aldrig gjort det här förut. Det är lite som att deklarera. Det kan finnas något jag gör helt fel och därför skiter det sig. Men kör på det. I agree. Kanske sålde mitt hus där någonstans. Och jag ska bara betala 150 pund. Bara betala 150 pund. Ett sätt att se det. Jag är faktiskt väldigt nervös. Det här blev ännu mer verkligt helt plötsligt. Okej, okay, jag är officiellt med i British Open. Coolt är inte det då. Men vad nervös jag blev. Men det är kul, jag är äntligen med. Jag är äntligen anmäld, jag är klar. Jag väntar på ett besked givetvis om vart jag ska spela. Därefter kan vi börja planera en resa och annat. Men om det här om något gav mig ännu mer blodsmak att faktiskt, vad säger man? Försmak att faktiskt lägga lite energi på detta. För, vad kul det ska bli. Vilken upplevelse. Boom, hörni. Ja, vi är på gång. Hur ser... Så det är ett stort steg i riktningen mot Indoor Golf Group Challenge i augusti Ballerum. Och givetvis också The British Open Qual 2023. Och att vara med i det här. Jag har nästan en månad och 3 veckor på mig att bli så bra som bara möjligt. Jag ska utspela idag, imorgon, torsdag. Helgen. Träningspassen har börjat trilla in med golfen också. Det händer mycket. Och det är så väldigt, väldigt roligt. Som sagt, vi kör ett små pass ofta. Det kanske inte blir de här 3 timmars passen med wedge här, utan jag försöker göra det jag hinner med. Och jag är så laddad va. Det är så kul det här. Nu vill jag bara ut och slå bollar. Coolt. Nu kör vi. British Open, here I come, baby.